Hallå, idag ska vi gå igenom hur du använder order by och limit när du skapar dina frågor, dina queries till tabeller i SQL. Vi börjar med att skapa en tabell, och jag tänkte att vi skulle göra en tabell för kunder som har gjort inköp hos dig som företagare. Och sen ska vi se om vi kan ställa en fråga där vi kan se de senaste köpen hos en kund. För det här är någonting som man stöter på när man jobbar med SQL-databaser ute i näringsliv och sånt. Det är en vanlig fråga att ställa. Vad är det för köp som kunden har gjort? Så vi börjar med att skapa tabellen. Jag ska zooma in lite så ni ser vad jag gör. Sådär. Och nu vet ni tidigare i den här klippen jag har lagt upp, så har jag skrivit med liten bokstav. Men jag skriver med stor bokstav idag. Och det är för att det blir tydligare att läsa. Man kan göra vilket man vill, det funkar både och. Men det är lite lättare att läsa koden som människa när det är stora bokstäver. Så idag kör jag med stora bokstäver. Det är möjligt att jag går tillbaka till små bokstäver nästa gång. Men det kan vara bra att känna till alltså god praxis när man skriver sån här kod. Jag döper tabellen till kundinköp. Inget jättebra namn egentligen, men det är bara för att vara tydlig med vad det är då. Vi ska ha ett ID. Integer, sådär. Och den kan man också skriva int, sådär. Jag föredrar att skriva int för det går snabbare. Men integer är tydligare, då vet man att det är ett heltal det handlar om. Den ska inte vara null, och jag lovade ju att ha stora bokstäver nu. Titta, det skit sig nästan med en gång. Integer, not null. Den ska räkna upp automatiskt. Auto-increment. Increment, sådär. Och det är en primary key, primärnyckel. Så där, då har vi ID:t klart. Sen kör vi namn. Och då skriver vi text som typ. Funkar som varkör, men kan vara lite längre då. Vi har telefon till kunden. Kör vi också som text, för en integer där eller en int, så kan man inte ha bindestreck och sånt där med. Det kan vara att man behöver ha landskod som plus 46 i Sverige först. Man kan ta ett plus med när det är heltal det handlar om. Så text kan vara bra, och sen skulle man behöva göra om det till heltal kan man tolka om det. Om man vill det. Köp. Också en text. Det är alltså vad det är man har köpt. Då, så säg att man har köpt en kanelbulle, så är det som är köpet. Och sen ska vi ha köptillfälle. Datetime. Där, och kommer vi ihåg, sista här ska inte ha något komma, utan bara alla de andra utom den sista ska ha något komma efter sig. Så där, då kan vi testa att köra en bild bara för att se att det inte är något trasigt här, och det funkade bra. Då ska vi göra lite insert into, och sen var det kundinköp till och med. Vi ska lägga till namn, telefon, köptillfälle. Sådär. Så lägger vi till. Jag väljer just på en ny rad bara för läsbarheten. Du gör som du vill. Bara för att det ska gå att läsa. Frippe har handlat. Och han har telefonnummer 0733123456. Och han har köpt en iPhone 11, såklart. Jag älskar Apple. Riktig fanboy. Nu ska vi se. Och det köptes in den 2 september. Sådär. Och då kan vi kopiera. Vi testar, kör en bild igen. Jag är lite försiktig så jag inte skriver fel. Och det funkade. Då tar vi kopiera denna. Copy. Klistra in. Och då har jag varit och handlat igen. Och då har jag köpt lite
AirPods. Det köpte jag igår. Jag har även köpt en MacBook Pro 2019 års modell. Och det köpte jag häromdagen, sista augusti. Ska vi se vad vi har köpt. Vi har köpt en Apple TV. Och det köpte jag också den 1 september. Sen har vi, kan vi ha någon annan kund här. Berit har varit och handlat också. Hon har naturligtvis inte samma telefonnummer som jag har. Hon har köpt AirPods. Klistra in. Jag har varit och handlat igen. Då kör vi ett mobilskal. Och det köpte jag i augusti. Sådär. Så, nu har vi lite data att ta ifrån. Då ska vi se om vi kan bara hämta alltihop här då. Select stjärna from kundinköp semikolon. Då ska vi se. Här har vi en fin tabell då. ID:erna funkar, vi har namnet på kunden, telefon till kunden, vad som har köpts. Och som jag sa, det är vanligt att man vill se de senaste köpen då när man har en kunddatabas. Så vi skriver select och så vill vi ha vem det är som har köpt det, vad det är de har köpt och vilken tidpunkt de har köpt det. Så vi hämtar namn, köp och köptillfälle. Och det hämtar vi från tabellen kundinköp. Och då vill jag, titta, nu blir det en liten bokstav igen. Reslavi. Och jag vill ha de sista köpen som jag har gjort då. Så där, namn är lika med Frippe. Och så ska vi ha order by då. Så det är ju vilken ordning det ska sorteras. Men vi kan börja med limit då. Så jag vill ju ha de senaste inköpen som är gjorda. Så vi kan ta limit 5. Så först hämtar den alltihop. Och sen hämtar de 5 stycken. Och ni ser att jag har... jag hade 5 stycken. Vi tar 3 stycken då, så vi ser att den inte hämtar alla. Limit 3 skriver jag. Run SQL. Och då ser ni att de hämtar de 3 stycken. Och de råkar vara i rätt ordning här. Vi ska se om det händer någon skillnad när jag kör order by här. Order by köp till fälle. För att göra en ny rad här så ni kan läsa. Sådär. Så select. Och så hämtar jag namn, köp, köptillfälle. Från tabellen kundinköp. Där namnet är lika med Frippe. Det vill säga de köpen jag har gjort. Order by köptillfälle. Limit 3. Vi ser vad som händer. Sådär. Men nu så har den de äldsta inköpet först och den senaste inköpet sist. Jag vill ju ha det i rätt ordning. Och då finns det ju på engelska så heter det ju stigande och fallande heter ju ascend och descend. Så descend är fallande och ascend är stigande. Så vi tar descend och då skriver man bara, titta här, nu har jag fuskat igen med stor och liten bokstav. Descend, limit, sådär. Så descend, fallande. Nu ser vi hur det blir. Just det, och då börjar vi med de senaste inköpen och sen i fallande skala bakåt i tiden då. Och bara för att testa så kan vi då köra ascend, det är ASC. Tittar vi,
Och då har vi de äldsta inköpet först. Det började man köpa ett mobilskal då i slutet på augusti. Vi kan prova limit 4 och descend får vi se vad vi har för inköp. Så 4 inköp och de står i kronologisk ordning här då. Så här kan du använda order, buy och limit för att begränsa din sökning. Och det är en väldigt liten tabell som vi använder här då. Men säg att det hade varit en riktig kunddatabas där du kanske har tusentals kunder som har gjort tusentals inköp eller i alla fall hundratals inköp var. Då blir det väldigt mycket ansträngning för databasen och queryn att hämta ut all data och sen göra eventuella sorteringar. Så ju mer specifik du kan vara i din sökning, i din query, när du söker i en SQL-databas, ju bättre är det. Okej, det var det hela. Ha det gött. Hej!